Och med det så vill jag gärna välkomna då Alf Andersson som är vår gäst och presentatör idag för dagens ämne. Så varsågod, över till dig Alf. Tack så mycket Roland och tack så mycket för att jag fick komma och prata lite grann om det här ämnet. Det ska bli spännande och roligt att det har väckt så stort intresse som du har. Jag har en bakgrund inom formningssimulering och den har jag gått vidare inom geometriteknik och som jag nu är då har landat som teknikspecialist inom geometriteknik på Volvo personvagnar och sitter även då som adjungerad professor på Chalmers inom samma ämnesområde. Det här har varit en resa som jag har gjort under de senaste 27 åren. Så det har varit en gedigen erfarenhet på Volvo. Jag tror inte jag behöver gå närmare in på Volvo personvagnar som är min arbetsgivare. Jag tror ni känner till det. Sitter lokaliserad i Olofström men sitter organiserad i Göteborg. I mitt uppdrag som teknikspecialist så innebär det då att jag ansvarar för utvecklingsportföljen inom geometriteknik, Volvo personvagnar, manufacturing. Så jag samordnar våra utvecklingsuppdrag inom det området. Väldigt kort om mig. Jag ska se ifall det fungerar här med tekniken så jag ska få upp min presentation också. Jag hoppas att den syns nu. Dagens tema som jag ska prata om är då digital produktverifiering i processflödet och tänkte ta er med på den resa som vi har gjort inom Volvo personvagnar vad det gäller produktverifiering i processflödet. Tillverkningsprocessen är ju väldigt komplex där vi ska försöka bygga ett gigantiskt pussel av alla de komponenter som vi ska plocka in och som sedermera ska bli den bil som många av er sitter och kör med ute. Det gäller ju att alla de här detaljerna både håller de måtten enligt de specarna som finns och även håller den kvaliteten som krävs för att slutprodukten, vår bil då, ska fungera. Man vill ju gärna kunna stänga dörrarna eller vill inte att det ska regna in när det regnar i oväder etc. Och även så vill man ju att själva processen ska fungera på ett smidigt sätt så det inte blir en massa stopp på grund av att man har defekta detaljer inom det hela. Så därför är det ju oerhört viktigt att man har koll på både de detaljerna som kommer in i processen och även på sina processer. Och det här börjar ju redan när vi gör våra verktyg för att producera våra komponenter. Där man tar hjälp av de digitala instrument som finns där vi tittar på att kunna simulera hur verktygen ska dimensioneras och hur de ska se ut för att man ska kunna få ut detaljer i de formen som krävs. Man behöver ju även titta på processen genom att göra formningssimuleringar för att kunna se kommer det verktyget som vi fräser ut kunna ge formen på den detaljen som erfordras för att vi ska kunna bygga vidare och bygga en hel bil på det hela. När man väl har gjort det så kommer ju verkligheten i fatten. Det här ska ju även kunna produceras i den produktionsmiljö vi har. Här är lite bilder från den fabriken som vi har i Olofström där vi formar de flesta av våra plåtkomponenter som vi har i våra bilar. Och som vi alla känner till, simulering är en bit, men verkligheten är en annan. Och då gäller det att försöka komma så nära den ideala biten som möjligt när man väl producerar det. Och då är det ju en massa processparametrar som spelar in, som det gäller att ha kontroll över. För att de produkterna som vi kommer få ut verkligen ska hålla måttet. Det är inte bara kallformning vi gör. Vi gör ju även varmformade detaljer, så kallade båstålsdetaljer, presshärdade detaljer. Där man värmer upp materialet, lägger det i ett verktyg, låter det kylas
till 200 grader och sen så plocka ut det för att sen kylas i luft. Bara för att man ska kunna utnyttja materialets egenskaper till fullo, där vi kan utnyttja den styrkan som finns i borrstålet och kunna låsa materialet i den, det formatet, men att det fortfarande är formbart då genom att det är varmt. Det här är också en del i våra komponenter som vi har i bilen. Vi visar lite grann de komponenter som vi har i Olofström. Här i bilden längst ner som vi ser. När vi väl har producerat våra komponenter så ska de ju sammanfogas. Då använder vi ett antal olika typer av fogningsmetoder. Vi har lazy brazing, vi har limning, vi har falsning, vi har punktsvetsning och även svetsning, sömsvetsning då. Så att många olika typer av processer används för att vi ska kunna göra våra komponenter och bygga en bil av hela det här pusslet av singelkomponenter som vi har att tillgå. Och som ni säkert känner till, även om alla komponenterna är inom spec, så kommer ju sammansättningsprocessen påverka slutresultatet. Så bara för att alla detaljerna funkar så behöver slutprodukten inte bli bra om man inte har koll på sin process för att kunna sammanfoga dem. De konsekvenserna som vi ser i produkten, de kan påverkas av att vi får en variation inom geometrin från våra produkter. Det kan ju vara, som jag nämnde inledningsvis, att om inte våra dörrar passar till exempel, så kan det bli vattenläckage när det regnar. Det är ju inget kul. Utan det gäller verkligen att de här produkterna passar ihop. Funktionen påverkas naturligtvis. Så det är en enkel grej som de knapparna vi har på instrumentpanelen, de vill ju ska fungera. Om de inte geometriskt passar så kommer det bli problem. Den känslan vi får när vi kör påverkas ju jättemycket av att våra chassi håller de måtten som behövs så att det inte blir några konstigheter där. Sitter hjulinställningarna fel så kommer vi få mycket snabbare slitage på hjul etc. Och om vi tittar och jämför en produkt som kostar lite mer jämfört med en produkt som kostar lite mindre, så är det oftast känslan som spelar in. Ljudvibrationer, känslan med distinktheten när man hanterar sina reglage etc. Där lägger man ju mycket vikt vid den dyrare produkten, att det ska funka och vara bra. Det är lite value for the money, så att säga. Om vi tittar på problemen som uppstår när vi väl producerar de här, som inte kunden upplever men som vi upplever när vi ska producera det, så kommer vi få stillestånd om vi har problem i sammansättningen. Saker inte passar ihop, så behöver man justera, placera om dem lite grann. Påverkar ju då monterbarheten. Operatörerna kan få gå in och göra handpåläggningar för att det ska få till det. Passar det inte riktigt så kommer ju ett ökat slitage i våra verktyg, i våra processer. Och det gör ju då att vi behöver underhålla dem mycket tätare och med det stillestånd och se till att det finns aktiviteter för att fixa det. Om vi har en process som inte är robust, ja, en liten variation av ingående material, det kommer ju göra störningar och då blir det väldigt störningskänsligt. Som krävs då att vi behöver sätta in extra personal, extra bemanning som kostar pengar. Och det vill vi inte. Det vill vi ju kunna minimera då genom att ha rätt saker in från början. För att kunna göra allt det här, jag kommer från geometrivärlden och då vill vi ju gärna veta vad är det vi putsar in i våra processer. Och till vår hjälp då så har vi väldigt många olika typer av mätteknik för att kunna verifiera att våra produkter är av den geometrin som det ska vara då. Vi kan använda oss av mätarmar för att manuellt titta och mäta.
Vi kan titta på manuella fixturmätningsklockor där vi snabbt kan verifiera att processerna levererar produkterna som vi vill. Traditionella mätmaskiner, CMM:er, har vi gott om för att kunna säkra att vi verkligen får rätt mått. Vi har tagit det här ett steg längre och monterat våra mätmaskiner på robotar istället för att öka hastigheten för att kunna mäta inline, alltså mäta när vi producerar utan att behöva plocka ut produkter och kunna mäta i ett mätrum till exempel. Ska vi mäta utrustning så kanske vi vill använda den här typen av mätprodukter där vi kan använda en laser för att kunna mäta våra utrustningar till exempel. Det finns ju exempel där vi kan mäta väldigt stora produkter. Vi kan mäta hela karosser tillsammans med enskilda dörrar, bakluckor etc. Av den här typen av utrustningar. Här kan vi även skala ner så att vi kan skanna produkter. Så vi kan skapa digitala kopior av de produkterna som vi använder. De här digitala kopiorna är väldigt värdefulla eftersom då kan vi analysera inte bara just den specifika punkten vi mäter som i en verifiering med handmätning, utan vi får en komplett bild av hur hela produkten ser ut. Den här kan vi då återskapa och använda oss av att bygga om våra modeller eller göra feedback till att så här borde det se ut och det här ligger fel och kunna analysera det på ett bättre sätt. Vi behöver ju verifiera i olika stadier. Vi behöver verifiera produkten så att vi vet att själva produkten vi producerar är okej. För att produkten ska vara okej så måste vi veta att våra processer är stabila. Som jag nämnde innan, har vi en variation så skapar det en massa problem och det skapar en massa merarbete för att få ut en produkt som funkar. Så att processen och processparametrarna måste vi ha bra koll på. Det här måste vi kunna verifiera på ett bra sätt. Och för att kunna verifiera vår process så behöver vi även kunna verifiera den utrustning som vi använder oss av i processen. Alltså vi behöver göra en verifiering även av utrustningen som finns i produkten. Och då skapa oss digitala verktyg för att verkligen kunna göra alla de här stegen. För att vi både ska säkra upp och veta om vad är det för utrustning? Håller den specen? Håller utrustningen de processkraven som vi har så att vi vet om vad det är för processparametrar som vi ska använda? Och slutligen då att när vi har verifierat att allting funkar så ska du leverera en produkt som motsvarar den spec som vi har. Men det måste vi också kolla naturligtvis för att veta att vi kan leverera rätt saker till våra kunder. Som jag nämnde finns det ju ett antal olika typer av utrustning för att verifiera och digitalisera våra produkter. Den traditionella det är ju att använda taktila mätinstrument, alltså provmätning, punktmätning. Vi mäter ett antal punkter på produkten som är väl utvalda för att kunna veta om att produkten motsvarar de krav som vi har ställt. Så enligt produktkravritningen så har man definierat att de här kraven behöver vi ha för att produkten ska fungera som den är tänkt. Och då sätter vi in mätpunkter och mäter av på de ställena som behövs för att säkra att vi verkligen får ut en produkt som uppfyller alla krav vi har ställt på. Exempelvis rektronmätningar, CMM-mätningar, vi har mätarmsmätningar. Och ett system på marknaden där vi kan antingen manuellt eller styrningsmässigt med en CMM gå in och verifiera att produkten är okej. En annan typ där man vill kunna vara närmare linjerna och kunna få en bättre bild av hur produkten ser ut och även kunna göra det här snabbare så finns det ett antal produkter på marknaden för att kunna göra antingen skanningar där vi kan sätta upp en liten mätbox jämte linjen och så plockar vi ut produkter från linjen, lägger i vår mätstation och sen skannar vi av den och då får vi digital kopia, digital tvilling som många populärt nu nämner
av våra produkter för att kunna verkligen se att inte bara de punkter vi har mätt utan hela produkten är som det ska. Det finns system idag som laserradar till exempel där vi kan mäta väldigt snabbt punktmätning då inline för att kunna sätta ut i linjen och kunna få en väldigt snabb verifiering i linjen av produkten. Sen kan vi även ta det ett steg till där vi sätter våra punkter, punktmätmaskiner eller våra skannrar på en robot. Och då kan vi mäta direkt i flödet. Så att vi har det här som en extra kontrollstation utan att störa processen sist. Och då mäter vi av ett antal punkter och då utnyttjar vi robotarnas flexibilitet samtidigt som vi har mät systemets noggrannhet då. Och den här kombon gör att vi kan väldigt snabbt verifiera att våra produkter är okej. Det vi kan se då med de här olika typer av mätsystem, det är ju att tittar vi på en taktil mätning så är det ju en väldigt flexibel lösning. Alltså man har ju begränsningar om man ska mäta med ljus, om man ska komma ner i håligheter till exempel så är det svårt att få ljuset att gå ner. Har man en taktil lösning, då är det bara längden på påbäraren som sätter begränsningarna. Du kan ta med den ut och mäta ute i utrustningar. Komma in i utrustningar där det är svårt att se etc. Så den kan ju användas på väldigt många olika applikationer. Begränsningen är ju då att du mäter diskreta punkter så att det kräver ju att du förstår vad du ska mäta och förstå vad är det för något jag behöver mäta. Vad är det för punkter som är kritiska för just den här produkten för att veta att den uppfyller de krav vi har ställt. Går vi över på kontaktfria mätsystem, till exempel skanningssystem, så kan det också vara en flexibel lösning. De har ju sina begränsningar då att de är lite svåra att ta med sig. Men tittar man på en handskanner så är det fortfarande en flexibel lösning. Man kan även få komplett bild av sin produkt. Det är inte begränsat till diskreta punkter utan du får en hel bild av hur din produkt ser ut och titta på avvikelser i alla områdena som får produkter. Tittar man då på begränsningarna så naturligtvis så måste du kunna se det du ska mäta för att ljuset ska komma dit. Och det är ju även här en kunskapsomställning att om man traditionellt har gått från att mäta punktmätningar så är det en utbredd kunskap inom de flesta organisationer. Nu har vi en teknikomsvängning där vi istället då ska kunna analysera en färgbild och utifrån den färgbilden kunna tolka hur produkten ser ut. Så det är också en lärandeprocess där för organisationen att kunna se resultaten på ett annat sätt. Det finns mycket mer information att få, men det gäller att förstå vad du ser, annars så gör du inte så mycket nytta med det. Så med det sagt så kan jag tänkte jag skulle ta er med på den resa vi har gjort inom Volvo på den här sidan. Traditionellt sett, där känner ni igen många av er, så börjar man med att sätta upp sina detaljer i en fixtur, i ett mätrum. Och sen satte man igång sin mätmaskin, mätte sina punkter för att kunna få en bild av hur en detalj kunde se ut i det här fallet då, en helsida. Tidskrävande, du var tvungen att ha ett mätrum som hade temperaturkontrollerat klimat. Kunde bara mäta ett fåtal detaljer som du producerade och göra stickspårskontroller. Nästa steg, det var ju då att flytta ut våra mätmaskiner nära våra produktlinjer. I det här fallet så kunde vi se att vi kan sätta ut en mätmaskin nära våra produktionslinjer, kaross komplett i det här fallet. Och då kunde vi lyfta ut produkter, mäta dem på linjen eller vid linjen och sen plocka in detaljerna in i flödet igen.
Så här vann vi ju väldigt mycket tidsmässigt då, att slippa flytta detaljerna så långt bort till mätrummet och så flytta tillbaka dem igen. Men då kunde man verifiera många fler produkter, många fler mätpunkter då. På så vis kunna styra våra processer på ett bättre sätt. Men fortfarande tidskrävande etc. Nästa steg, det var då att kunna istället för att ha en prov att mäta med, så satte vi en laserlinje, med ett mätsystem som mätte med laserlinje på vår CMM. Med hjälp av det här systemet, ni kan se här nere en liten röd linje, där är laserlinjen då. Med det här systemet så kan man mäta väldigt mycket snabbare, speciellt då om man har hål, bultar som sticker upp etc. Där det traditionellt kräver att man har ett antal mätpunkter för att mäta ett hål. Då måste du mäta ett antal punkter för att definiera hålet och så mäta några punkter vid ytan för att definiera hur hålet är positionerat. Med laserlinjen så bara sveper du över och så har du mätt det. Så med hjälp av den här tekniken så gick det väldigt mycket snabbare att mäta jämfört med traditionell provmätning med CMM då. Nästa steg, det var då att sätta våra mätsystem på robotar istället. Om vi tänker oss att på en vanlig traditionell CMM så hade vi en mätenhet på varje sida av karossen. Och så mätte den så ilskt den bara vann, alltså så snabbt den bara kunde. Jämfört med att här har vi 4 enheter som kan mäta tillsammans. Och helt plötsligt har vi fördubblat mätfastigheten genom att vi bara kunde mäta mer samtidigt. Utmaningen här, det är ju att kombinera robotar med mätsystem. Så här hade du ju inte en exakt bärare av mätsystemet, utan här kunde det ju variera lite grann med den positionen som kameran hade. Med robotens noggrannhet då, som är betydligt sämre än CMMs noggrannhet. Så här gällde det ju att försöka kombinera de här 2 teknikerna på ett så bra sätt som möjligt för att vi skulle kunna lita på resultaten. För det här resulterar då att vi har en trendmätning, så vi får inte ett absolut värde, utan vi måste plocka ut produkterna lite av och till för att kalibrera dem och se så att vi fortfarande kan lita på mätresultat. Och det steget där vi är idag, det ser ut så här. Här har vi ett antal kameror som håller koll på positionen av själva mätenheten. Vilket gör att här har vi kommit till en kombination av CMMs noggrannhet med robotmätningarnas flexibilitet och snabbhet. Så här har vi en exakt positionering av var mäthuvudet finns i rymden. Och sen mäter vi produkter med på det. Och med det här så behöver vi inte längre plocka ut några produkter för att kunna verifiera dem och kalibrera dem. Utan det här rullar på som en vanlig mätmaskin, inline. Så med hjälp av en sån här typ av system så kan vi idag mäta direkt i processflödet och verifiera våra produkter. Det här krävs också en utmaning att programmera det. Så det är en hel del av förberedelse för att bereda själva våra mätprogram. I början så började man med DMIS-program, man gjorde de här manuella mätprogrammen, väldigt tidskrävande. Första steget, det var att kunna göra de här mätprogrammen digitalt istället. Så att man hade en modell av sin mätmaskin och man hade även en modell av sin produkt. Och med hjälp av de här så kunde vi skapa optimerade program som kunde visa. Vi ser om vi får igång den här. Ska se här. Vi provar igen. Då kan man i alla fall programmera dem och med hjälp av det få ett optimerat program. Och på så vis så vinner man ju tid i själva programmeringen, att man mäter så fort det bara går, för programmet optimerar banorna som mätmaskinen går. När vi kom in till
våra mätmaskiner som mätte med laser. Ja, då fick man bygga om det här så att vi gjorde programmen avsedda för lasermätning istället. Så att våra banor, de, istället för att använda oss av provmätning, så programmerade vi våra mätmaskiner med en laserlinjeenhet istället. Och så mätte vi med den. När vi gjorde robotar, då var vi tvungna att göra det här även med robotmätningar. Så då gjorde vi en kombination att vi var ju tvungna att kombinera att kunna göra våra robotprogram enligt den standard vi har, tillsammans med att mätenheterna som sitter längst fram på robotarna, de är tvungna att interagera med robotarna. Så att vi kombinerar de signalerna, att roboten placerar kameran i position, sänder en signal till kameran att börja mät. När kameran är färdig så skickar den signal tillbaka till roboten. Jag är färdig och så går vi vidare till nästa position. På så vis så kan vi optimera hur vi mäter. Det här är ju också en interaktion mellan fyra robotar. Och kunna optimera då att vi kan mäta punkter utan att krocka så fort som möjligt. Så här skapas automatiskt de robotprogrammen som krävs för varje robot. Tillsammans med hur du ska mäta för att optimera det här. Och med hjälp av det här, där har vi uppdaterat då, så det är även anpassat till våra korrelationsfria mätsystem. Allt det här då, det mynnar i att vi försöker jobba enligt vår raketmodell här på Volvo. Att det krävs väldigt mycket teamwork, det är många inblandade för att det här ska funka. Vi har både geometrifolk och även de som sitter på kaross. Och robotprogrammerare, att vi jobbar tillsammans för att alla ska få sina behov tillgodosedda. Vi behöver standardisera det här jobbet eftersom vi har fabriker runt om i världen. Och varje fabrik ska ju göra lika för att vi ska få en variation i kvaliteten. Så det krävs ju att vi har ett standardiserat arbetssätt inom organisationen. Vi vill ju göra det här real time för att kunna identifiera problem så snabbt det bara går och kunna justera processen om det är något som visar att någonting är på väg fel. Och det här behöver vi göra genom att använda oss av alarmlistor och prioriteringsordningar för att när någonting går fel så ska operatörerna veta vad de ska jobba med för att lösa de problemen som uppstår. Det gör ju också att eftersom vi mäter väldigt mycket mer nu än vi gjort någonsin tidigare, så det är lätt att kunna göra kontinuerliga förbättringar. Göra små saker för att processerna ska bli ännu stabilare och hålla koll på det. Och det här skapar ju då ett flöde där vi kan mäta allting i linje. Så vi behöver inte planera och dimensionera linjerna för att kunna ta ut detaljer och verifiera lite enligt en viss sekvens. Utan det mäts allt i processen. Och det gör ju också att vi vet ju om när föregående station har gjort någonting som börjar svaja, börjar bli gå mot toleransgränserna etc. Och på så vis är det lätt att interagera för att kunna se att föregående process verkligen lämnar rätt saker till nästa process. Så då har vi de här inline mätningarna installerade för alla våra stora sammansatta enheter som golvet, front structure, sida komplett, våra kompletta karosser, våra hang-on parts, alltså våra dörrar och luckor. Och allt det här, det gör ju att vi kan leverera rätt kvalitet i rätt tid till rätt kost då. Och vi kan göra det med en perfekt sekvens då, så att vi får så lite störningar som möjligt i våra processer. Och det gör ju också att vi får ett minskat hanteringsbehov och ett minskat kassation, eftersom vi kontrollerar och vet om vad vi levererar hela tiden. Eftersom vi gör det automatiskt så krävs det också mindre bemanning, eftersom vi har gjort det här
digitaliserat. Så fördelarna vi ser med att ha gjort den här resan då, det är ju som jag var inne på, eftersom vi kan upptäcka felen i tid så kan vi öka kvaliteten. Och vi kan även se till att det är lättare att hitta de här felen som så blir. Och vi behöver inte skrota så mycket där vi inte upptäcker problemen i tid utan först efter att ha producerat ett antal felaktiga detaljer. Vi har något som vi kallar Ideal Plant, där vi tittar på hur ska en perfekt fabrik se ut. Som bara tuggar och går och levererar rätt kvalitet hela tiden. Och det här är då ett steg i den riktningen. Och det här gör då att vi kommer att investera i den här tekniken mer och mer allt eftersom tiden går. När vi investerar i nya produkter, nya linjer. Vi kan även se då att vi har ju ett minskat behov av att kontinuerligt heter det, mäta, utan nu kan vi mer koncentrera oss på analysmätningar i våra CMM-rum, mätrum. Och det gör ju också att vi kan minska behovet av bemanning och yta som vi behöver för att göra det när vi har tagit mätningarna till linjen istället för att separera dem i en särskild, på ett särskilt ställe. Och det här ser vi hos våra konkurrenter att trenden går mot den här typen av upplägg i våra fabriker nu. Så det här gör ju då att en möjliggörare för väldigt mycket snabbare produktuppföljning, processuppföljning, snabba justeringar när det behövs. Det är lättare att jämföra de olika fabrikernas output med varandra eftersom vi har det här standardiserat jobbet. Och även då en förutsättning för våra Industri 4.0 applikationer eftersom vi genererar digital data som vi sen kan ta med oss för att även effektivisera och automatisera ändå. Så det vi har sett då om vi tittar strategiskt, så vi vill ju kunna mäta nära där vi bygger. Vi vill ha, eftersom vi bygger samma produkt på olika fabriker, så vill vi ha samma kontrollpunkter. Och då blir det lätt när vi har samma process överallt. Vi vill ha realtidsdata och det får vi genom att mäta inline. Och det gör ju också att vi kan titta väldigt snabbt och reagera när det trender eller att medelvärdet ändrar sig. Då är det lätt att reagera väldigt snabbt. Vi behöver inte bryta sekvensen utan det här följer ju vår monteringssekvens. Vi behöver inte röra och påverka detaljerna utan de finns ju redan i flödet. Det blir ju alltid påverkan när man flyttar dem till något annat ställe att mäta. Och har vi gjort någon form av tuning i våra processer så får vi ju en väldigt snabb verifiering att den är okej och att den uppnår det avsedda effekt. Och vi har ju väldefinierade breakpoints som är lätta att hantera. Vi kan ju återkoppla och analysera och på så vis kunna göra processerna eller möjliggöra för processerna att justera sig själva. Vi är inte där ännu men datan finns där. Så nästa steg blir ju att kunna göra en automatisk återkoppling. Ett stort jobb men möjligheterna finns där. Och vi kan även titta på det här till nästa projekt vi gör. Så kan vi utnyttja de erfarenheterna vi har med all den data som vi kan använda för att göra det ännu bättre och ännu stabilare till nästa gång. Vi har ju gjort det här i hand med produktutveckling. Där vi tittar på digitala produkter för att kunna bereda våra processer. Där vi tittar på hur passar detaljerna ihop. Då har vi system där vi kan se hur de påverkar och använda oss av de mätresultaten vi har när vi har gjort våra mätningar. Som jag visade så har vi en digital planering av våra robotar och robotrörelser så att det här görs innan vi kör in i fabriken. Robotprogrammen skapas, mätprogrammen skapas och sen är det egentligen att bara plugga in det, ungefär som du matar in ett nytt program i datorn och så trycker du på startknappen och så kör vi vidare. Naturligtvis lite små justeringar, men väldigt, väldigt lite. Och det här möjliggörs då den här nya mättekniken där vi kan
ta systemet från mätrummet till våra processer. Allt lagras då i våra databaser så att vi kan följa det i efterhand och på så vis kunna följa trend på ett väldigt effektivt sätt. Så det man kan se då, de trenderna som vi har och som vi ser genom hela industrin, det är att vi vill mäta mer, vi vill mäta snabbare, vi vill mäta noggrannare och vi vill automatisera för att göra det här så bra som möjligt. Och det här ger då att vi vill flytta ut våra mätningar så nära linjen som möjligt. Och det gör då att vi kan öka kvaliteten, minska de detaljer vi behöver kassera. Vi kan supporta processerna mycket bättre med data istället för antagande eller erfarenhet. Och även då att vi får väldigt mycket mer data att analysera. Så det kräver ju mer av våra datasystem. Så vi har tagit oss ifrån den bilden ni ser till vänster där vi har ett antal punkter som vi tittar på och tittar på hur trenderna ser ut. Till att vi analyserar en bild med en färgskala där vi kan se avvikelser i olika färger då, där blått går åt ena hållet och rött går åt andra. Och med hjälp av de här bilderna så får man en helhetsbild av sin produkt istället för bara olika punktbilder som vi haft tidigare. Vi vill ju ta det här ett steg till. Vi vill ju kunna prediktera det här redan i förväg. Så vi jobbar ju väldigt mycket med att simulera både vår formningsprocess och även vår sammansättningsprocess. Och det här gör vi då genom att redan i modellstadiet så gör vi predikteringar hur det här ser ut. Och sen kan vi plocka in data för att verifiera att om vi har mätt en detalj, hur passar den med nästa detalj? Vad är det som är problemet? Och där kan vi simulera hur två detaljer passar ihop. Och hur ser sammansättningen ut av de här detaljerna när vi väl har satt samman dem? Vad får det för konsekvenser? Och det här görs rutinenligt nu för oss i de projekten vi kör. Där vi tittar både på hur ser det visuella intrycket ut när de här detaljerna sitter ihop. Passar de? Är det för mycket spel? Är det för mycket gap? Hur varierar processerna? Och vad får det för påverka? Om vi har olika toleranser, hur påverkar det slutprodukten? Etc. Och eftersom vi är en global organisation så ställer vi lite extra krav på att vi behöver prata ihop över gränserna så att säga. Jag nämnde innan standardisering. Det är ju jätteviktigt så att vi gör lika oavsett var någonstans vi producerar det här. Kulturella skillnader, det gör ju att vi måste ha väldigt välfinierade arbetsprocesser så att vi gör lika där också så att man inte gör olika. Det skapar ju problem och i sin tur även då problem med kvaliteten. Att det kan vara olika vilken fabrik det nu är som gör. Kulturen är olika om vi är i Kina, om vi är i Europa eller om vi är i Nordamerika. Så där är ju en bit som vi har som en utmaning. Vi har ju försökt stabilisera verktyg och metoder. Men det gäller ju att de här går att använda på de olika fabrikerna också. Underhållet kan ju variera. Där behöver vi också samordna så att vi vet om att de processer och de maskiner vi använder. De är ju olika nya etc. Och här behöver vi veta att de kan leverera samma kvalitet. Centraliserad support så att vi verkligen kan säga samma saker oavsett vad den görs. Och även då best practice. Om vi har sett att en sak fungerar bättre på en fabrik och då går vi därför oss över till de andra fabrikerna. Så vi alltid använder det som är bäst lämpat då, och använder det man lär sig. Det skapar ju väldigt mycket möjligheter också. Eftersom vi har olika tidszoner så kan vi jobba dygnet om med vår personal. Och det är jättebra när vi kan utnyttja det här. Det kräver ju mycket för överlämningen då. Men det är möjliggörande. Eftersom vi har en stor kulturell mix med många olika erfarenheter så är det en styrka att kunna utnyttja det här. Alla kan bidra med sin del. Och det gör ju att det blir bättre. Jag nämnde best practice. Det är jättebra att kunna utnyttja en massa olika erfarenheter.
och koka ner det till det bästa. Vi har ju olika leverantörer på olika platser med olika förutsättningar. Det kräver ju att vi får en förståelse för hur leverantörerna fungerar och hur distributionen ser ut till våra fabriker. Och där kan vi också lära oss en massa olika saker och även kunna få möjlighet att använda de som är bäst lämpade till många olika ställen. Vi försöker ju använda lokal produktion så att vi ska vara nära marknaden för att kunna utnyttja de styrkorna. Det skapar en flexibilitet i produktionen eftersom kan vi göra många olika saker på många olika ställen så har vi ju valmöjligheter. Blir det strul eller problem på ett ställe så kanske man kan flytta den produktionen till ett annat ställe. Är det då standardiserat så skapar det ju mindre problem än om man skulle köpa nytt med allt vad det innebär. Och att vi kan flytta människor inom organisationen har vi standardiserat. Det ser likadant ut i våra olika fabriker. Så det är också väldigt lätt att flytta personer mellan fabrikerna och inom organisationerna. Och de känner sig hemma på det nya stället också. Så där kan vi använda resurserna när de bäst behövs. Men som sagt, det gäller ju verkligen att hantera den här komplexa strukturen. En jätteutmaning. Det gäller att vara transparent så att vi är öppna med de möjligheter och problem som finns. Förståelse. Kulturen ska man inte förakta. Det är väldigt olika och det här gäller att respektera och förstå. Och prata. Kommunicera. Jätteviktigt för att kunna utnyttja det här utan att fastna i missförstånd. Vi kommer ju även att fortsätta utvecklas här. Det är ju svårt att mäta till exempel på glas, transparenta ytor. Det är svårt att mäta på saker du inte ser. När vi tittar på röntgen och de bitarna, där har vi en jätteresa att göra. Vi vill ju kunna mäta snabbare. Det jag har visat här bygger ju på att detaljerna är stilla när vi mäter dem. Här tittar vi på möjlighet att mäta dem när de rör sig för att kunna mäta snabbare då. Vi behöver titta på metoder för att bli ännu effektivare. För att titta på inline-mätningar både i produkter och processer. Jag nämnde det här med att den digitala resan vi har gjort har ju skapat väldigt, väldigt mycket mer data. Det gör ju att vi har stora möjligheter att använda det här. Men frågan är ju hur ska vi använda det? Hur ska vi återkoppla all den kvalitetsdata vi producerar till våra processer och kunna göra dem smarta och kunna reagera på saker som händer själva då? Vi har det här med uppkopplade fabriken för att kunna skapa erfarenhet och styrningar oavsett vad det är. Och att fabriken själv ska kunna rapportera saker som händer. Så att det finns väldigt, väldigt mycket kvar att göra. Vi har lite exempel, jag kommer visa det. Vi håller på med forskning där vi tittar på möjlighet att mäta på rörliga detaljer. Där vi har ett mätsystem som ni ser på bilden som mäter direkt när detaljerna kommer ut från press. Och på så vis kan de rapportera hur de ser ut on the fly. Mäter alla detaljer som kommer ut. Jag har en liten film, jag hoppas att det ska funka och den går igång här. Som visar hur det här kan se ut. Här är den linjen som ni såg på bilden. Detaljerna de pressas och de kommer ut. Ni ser att de vippar, de kommer på olika positioner och passerar under kameran. Ni ser att det blixtrar till. Det är ett foto som tas av detaljerna. Målet är att kunna mäta alla detaljer som kommer ut för att sen återkoppla väldigt snabbt till processen och kunna se och reagera på när detaljerna avviker lite grann i kvalitet. Och på så vis indikera att det är något som hänt i processen. Och det här vill vi då kunna göra på detaljerna som kommer. Det vi gör det är att vi tar oss från den traditionella mätningen. Där vi plockar kanske tre detaljer på ett pressparti. Första, mittersta, sista. Vi tar detaljen. Vi lägger den i en fixtur. Som ni ser på bilden. Där vi klampar den. Vi har bussningar. Som positionerar mätpunkterna.
Och sen använder vi en mätklocka som ni ser på bilden för att se hur den punkten varierar då relativt ett nominellt värde. Det här registreras sedan automatiskt på databas, men det kräver en fixtur. Det här kräver en manuell operation och det kräver tid för att mäta. Det vi gör istället är att ni ser att det blixtrar till i mätsystemet. För varje blixt så fotograferar vi detaljen och automatiskt så kommer resultaten upp i den bilden som jag visade från början. Det här är fortfarande ett forskningsprojekt. Men vi är väldigt nära, ni kan se att vi har ett system som vi har för att utvärdera här i Olofström. Spännande teknik. Tar vi det här ett steg längre så har vi även tittat på möjligheten att återkoppla resultaten. Där vi tittar på hur ska vi kunna göra för att göra det här smart. Vi mäter inline. Vi tittar på hur ser mätningen ut jämfört med ett case library, alltså ett fallbibliotek. För att kunna se om den här detaljen ser ut på detta sättet, passar den då med nästa detalj. Det här kan föreslå en korrigerande aktion där vi kan flytta till på en styrpinne till exempel. Som förutsätter att vi har en flexibla verktyg som är lätta att flytta på. Och allt det här gör då att vi kan återkoppla inline-mätningar med erfarenhet och på så vis se kommer de här detaljerna passa eller inte. Det här har resulterat i ett forskningsprojekt där vi tittade på ett konceptuellt sätt att göra det. Det här visar en sammansättning av en frontstruktur. 10 olika ingående detaljer som var och en kan positioneras i förhållande till varandra. Och den positioneringen kan vi då justera beroende på hur de här detaljerna passar ihop. Vi har det här i produktionssätt på Chalmers där vi testade liknande inline-mätsystem som vi har i våra produktioner. Där vi går in och mäter på den färdiga produkten med ett antal kontrollpunkter. De här mätningarna som vi gör, de lagras i en databas. Och det här verifierar då hur respektive av de ingående detaljerna är positionerad. Så här kan det se ut med resultatet. Det här analyseras då smart och kan då återskapa och återkoppla att du måste flytta på den här detaljen, alltså styrpinnarna för den här detaljen lite granna för att den färdiga detaljen ska vara okej. Den här informationen går direkt till en robot som går in och dockar på styrpinnen. Styrpinnen den släpps och roboten positionerar då styrpinnen till den nya positionen för att detaljen ska bli okej. Sen går det tillbaka en signal att nu är detaljen okej. Så då kommer nästa detalj att vara okej. Så det här är, visade vi på att själva tekniken den går att använda. Fast den är långt ifrån implementerbar. Det här det var lite granna av vår resa som vi har gjort under ett antal år som jag har varit verksam. Så jag hoppas att du har gett dig lite insikter. Jag tackar så mycket för uppmärksamheten. Har ni några frågor så finns min mailadress här. Och jag hoppas du har samlat ihop lite frågor, Roland, så vi kan försöka beta av här under tid. Men tack så mycket.